Hej allihopa, detta kommer bli en annorlunda video där jag kommer att prata om, alltså jag gillar att prata om saker som händer på YouTube, som jag tycker är viktigt att man tar upp och delar med sig av. I det här fallet så är det Jocke och Jonna som släpper en otrolig bomb, en otrolig chock liksom för oss allihopa, där de säger att de ska göra slut. Om ni inte vet vilket klipp jag menar, så är det klippet som ni kommer att som syns här. De säger att de har gjort slut, men de har inte skilt sig. Alltså visst, jag förstår dem. Det gör jag absolut. De har kommit upp, de har jobbat sig uppåt redan från grunden, där de började med att de var totalt luspanka till att de är en av de största youtubersna, det är sist jag fick höra det i alla fall. Där har gått så långt. Och att de jobbar så mycket med YouTube och allt annat, så att de inte har tid för varandra, och de har blivit så kända så att de inte får liksom, ja men de får inte den egna tiden. De kan inte känna sig som vanliga människor på grund av att de är så kända, och på grund av att vi fans inte ger dem space när man ser dem ute på stan. Jag sitter inte och säger här nu att det är vårat fel att det har blivit så här, utan jag säger att så här blir det när man blir känd. Och jag vill absolut, jag tycker faktiskt att det är viktigt att vi stöttar Jocke och Jonna i det här, för att jag tror absolut inte att de inte känner någonting för varandra, eller att de har tappat känslor för varandra eller någonting sånt. Det tror jag inte, utan jag tror att det handlar mest om att de inte har tid för varandra, och att de har det jobbigt liksom, och allting har blivit liksom upp och nervänt. Visst, alltså vi som håller på med YouTube, alltså jag och Jari, Adam och Felicia, min fästmö Nettan och Felicia, min fästmö och Malin, alla vill säkert uppnå någonstans med det här. Och låta kanalen växa och bli större och sådär. Visst, det vill väl alla. Men det var som jag sa till Nettan, alltså min fästmö som jag är förlovad med. Som jag sa till henne här om dagen, att jag vill jättegärna att bröderna ska lyckas, så att min privata, alltså, ja men alltså man vill ju att det ska lyckas och bli bra liksom. Men det finns en nackdel som jag absolut inte vill egentligen. Jag vill inte, vad heter det, jag vill inte bli känd. Jag vill samtidigt lyckas, men jag vill kanske inte bli känd på det sättet så att jag inte får vara i fred. Ni kanske tror att det här är helt bullshit, men det handlar om att förhållande är meningen med livet, bland annat, och för mig och familjen, och den familjen man har tillsammans med den man älskar över allt annat, det är väldigt viktigt för mig. Och det är väldigt viktigt för mig, och på så sätt så är det ju bra om man inte blir känd på det man gör, för då kan ju såna här saker hända. Jag vet inte om det går samtidigt att lyckas men samtidigt inte bli känd. Jag tror inte att det går faktiskt. För att när man väl har lyckats, då är det då när folk vet om en, och då det kan bli för mycket. Jag vet inte riktigt hur det kommer att bli, men jag ska bara säga så här, att jag tycker att det är jättetråkigt att det har blivit så här för Jocke och Jonnas del.
man kunde kanske ha räknat ut det från början med tanke på att de har över 600 000 prenumeranter, om inte mer. Och att de är väldigt omtyckta och att de har över flera tusen visningar på deras klipp och sådär. Och att det går bra för dem och sådär. Men förhållandet måste absolut gå före. Så är det. Det är jätteviktigt faktiskt. Ja, om jag skulle hamna i en sån situation som Jocke och Jonna har gjort nu, så skulle jag välja att säga upp YouTube. Eller välja att gå ur allting som har med kändisskap att göra överhuvudtaget. Att bli en vanlig människa igen, faktiskt. Visst, det kan låta jättebedrövligt och tråkigt, men om man inte känner att man inte är en människa längre, utan man känner att man är någon slags profil eller en ikon för andra människor som människor ser upp till. Visst, det är jättebra att se upp till kändisar, absolut. Men då har ju YouTube och det här kändisskapet gått före det som man verkligen vill. Och de kommer aldrig kunna känna sig som riktiga människor. De kommer inte kunna träffa någon ny och fortsätta, utan det kommer alltid vara så här: åh Jocke, åh Jonna, får man ta en bild, får man prata lite. Alltså det kommer alltid vara det för dem. Så på så sätt så är deras liv tyvärr förstört. Alltså på det sättet. För de kommer aldrig kunna känna sig som riktiga människor och vanliga människor. Och det är det här jag menar. Alltså, man ska kunna vara känd, men samtidigt, ursäkta att jag rapar. Man ska kunna vara känd, men samtidigt så måste man tänka på sig själv också liksom. Och så. Jag tycker det är jättetråkigt att de har hamnat i den här situationen. Och alla vi andra kommer säkert hamna i den här situationen också. Efter ett tag, om det är så att man har både tur och otur. Jag vill på så sätt att min kanal ska växa. Eller kanalen som jag har ihop med Jari ska växa. Men jag vill samtidigt inte ha sådana här problem. För att den tjejen som jag har nu. Och som jag vill ha resten av mitt liv. Hon har varit rädd för det här när jag började med det här, att det skulle gå för mycket tid, och vilket det gjorde i början och sådär. Men jag har liksom valt att inte spela in när jag är med henne, på grund av att jag inte vill. När jag är med henne, alltså vi träffas inte så ofta, eftersom att jag bor i Örebro och hon bor i Stockholm. Så när vi inte träffas speciellt ofta, då vill inte jag ha en kamera uppkörd i ansiktet när jag är med henne. För att alltså jag vill fokusera på henne och på vårat liksom. Och sen absolut kan vi göra någon challenge tillsammans någon gång och sådär. Och när vi bor ihop sen, då kommer det ju liksom bli annorlunda. Då blir det ju kanske att vi filmar lite mer och sådär. Men det kommer fortfarande inte bli att kameran är på hela tiden, eftersom att vi vill fokusera på vårat och sådär. Jag tycker det är jättebra av Jocke och Jonna att de tar upp det här och att de har berättat det här. Men jag tycker också att det är väldigt tråkigt att det har gått så här långt, så att de är tvungna att göra på det här sättet. Faktiskt. Så om ni ser det här, Jocke och Jonna, jag vet inte hur ni skulle kunna ha sett det, men om ni ser det här så är jag jätteledsen för er skull att det har blivit så här. Och att ni... det var allt för mig den här gången. Jag hoppas att ni förstår lite varför jag gjorde den här videon. Och att ni får ha det så bra. Och om det är så att ni vill att jag ska ta upp mer saker, så får ni lämna en kommentar och gilla och dela videon. Så är det. Ha det så bra. Hej då.